inte bara lämna den där. Jag förstår. Respekt. Ursäkta. Vad sa du att du hette nu igen? Ungarna brukar kalla mig Mint. Du har fina händer. Tack så mycket. Svårt att inte lägga märke till dem. Väldigt eleganta fingrar. Ursäkta att jag behövde kalla hit dig. Jag är ledsen för det. Vad har du gjort, Mint? Vanligtvis var vi inte bryr. Som en del i undervisningen ska eleverna skriva en kort scen. Ja, vissa elever skriver bara en jättekort monolog, men Eleanor har skrivit nästan en hel pjäs. Ja, vilket ju i och för sig är fantastiskt. Missförstå mig inte nu. En pjäs? Det var väl lite lyckligt för mig? Ja, alltså anledningen till att jag bad dig komma hit är handlingen i pjäsen. Eleanor verkar fullständigt övertygad om att hon är en vampyr. Förlåt? Och inte nog med det, hon påstår att du också är en vampyr. Va? Hon talar nästan inte om någonting annat. Hon säger att du inte alls är hennes syster utan att du är hennes mor. En vampyrmorsa? Ja, sanningen ska fram så kommer jag ändå ge henne högsta betyg. Ja, hon påstår att din historia handlar om en påhittad version av ditt liv. Att du föddes i slutet på 1700-talet till ett liv som prostituerad. Och att du bara blev vampyr när hon var 6 år gammal. Vilket förklarade obetydliga åldersskillnader ner emellan. Evig ungdom. Ja, hon är en naturlig begåvning. Verkligen fantastisk. Hon låter dig tjuvlyssna på 2 herrar som spelar ett parti kort om en hemlighet. För att sedan följa en av dessa herrar till en avlägsen begravningsplats i närheten av Konstantinopel. Istanbul, eller? Lord Ruthven kallar hon honom. Själva namnet är taget från en gammal vampyrberättelse. Du håller på att dö av lungsot och har gjort slut på dina sista krafter. Vad tittar ni på? Inget, min herre. Skrattar du åt mig? Det skulle jag aldrig våga. Ja. Dörren. Sen slänger han in dig i en gravkammare och lämnar dig åt gamarna. Och när nästa fullmåne går upp så är han redo att ge sig av hemåt. Medan du är på nytt född, återuppväckt och odödlig. Wow. Eller lite knapphändig med hur det hela går till. Hon kanske inte vet. Ja, du vaknar med en brinnande törst och ger dig av på jakt efter Lord Ruthven. Du finner honom på ett hotellrum tillsammans med en ung flicka vars tjänster han precis har köpt. Min herre? Klara! Du är iskall! Jag brinner! Du inser att ett värre öde vore att låta honom långsamt dö av alla de könssjukdomar han ådragit sig genom åren. Ditt eget fördärv kommer bara förinta dig. Du kommer aldrig modra den här flickan. Och du dödar och dricker den oskyldiga prostituerade flickans blod rakt framför ögonen på honom. Bara för att bevisa din egen styrka. Det skulle jag aldrig. Aldrig döda en oskyldig. Eleanor säger att du dödar urskillningslöst. Hon måste hata mig. Du visar ingen nåd. Mint. Jag är chockad. Kan vi gå ut från kostymförrådet här? Hur kan de skriva sådär? Ja, men problemet är att hennes inbillade vampyrism upprätthålls så noggrant och övertygande att resten av gruppen börjar ta avstånd från henne. Och det hjälper inte att en av dem nyligen försvunnit. En kille vid namn Dave Briggs. Är det någon du känner till? Ingen som jag stött på. Ja, Eleanor tyckte verkligen illa om honom och nu anklagar de henne för den mest makabra och bisarra. Vad är det med honom? Vad är det din jävla dampbugge? Göm svaret en blodsugande hora. Var är gömt honom? Han skulle aldrig försvinna på den. Drack du där blodet? Som en protest? Protest mot vadå? Mot dig? Eller har skrivit en historia där hon har tillbringat 200 år med dig. Så det är väl så det känns? Eller skulle inte överleva för mig. Jag tror det är tvärtom. Jag tror det är du som är beroende av henne på alla sätt. Du låter ju ingen annan komma nära henne, eller hur? Du är värre än mina föräldrar. Ja, men just nu är jag alltså så. Nej, det är det inte. Och du är kär i henne redan. Ska du skita i? Och du ska lösa alla hennes problem. En liten korkad skopojke. Det är faktiskt styrka på 7 nivå. Om du kollar närmaste
ett dårhus kommer du hitta fullt av IQ på geninivå där. Och jag tänker inte låta Ella bli en av dem. Vad vet du om min stöd då? Ursäkta? När vi träffade dig på parkeringen var du på väg till honom. Och nästa morgon var han död. Och Briggs, folk såg dig prata med honom samma natt som han försvann. Det är en mycket farlig lek du ger in på nu, lille fram. Hotar du mig? Jag bara varnar dig. Jag är nyckfull av naturen. Redan som liten lärde jag mig att knulla runt. Men för Ella handlar det uteslutande om kärlek. Vad menar du? Egentligen är det tragiskt, men är det precis som ordspråket säger. Varje man dödar det han älskar mest. Ella är ingen man. Någon är färdig med dig. Hänger du som en billig kostym på en tvätttina. Vi förbrukar människor. Det är det vi gör. Vi överlever. Jag kräver papper och penna. Det är varje fånges rätt att ha något att skriva med. Så står det i Genèveteaterkonventionen. Jag kräver papper och penna. Folk kommer alltid tro på den mest fantastiska historia man kan berätta. Det är den de längtar efter i hemlighet. Den måste vara otrolig, omöjlig att bevisa och helt bisarr. Jag tror på den då. Det blir en slags troshandling. En troshandling? Darwin kommer in. Han är klädd som en psykiatriker. Eleanor, Vem är du? jag heter Darwin. Vad vill du? Jag är en läkare. Vad för sorts läkare? En läkare som försöker bota. Eleanor ser på Darwin som om han väckt ett mycket gammalt minne till liv. Känner jag dig? Jag skulle vilja hjälpa dig, Eleanor. Vill? Ja, det skulle jag. Snälla, kan du då ge mig papper och penna? Du får allt du behöver, så småningom. Jag måste skriva färdigt min berättelse. Det är klart du måste. Det handlar om en flicka. Hon träffar en pojke. Han är ett geni. Men precis som hon har han inga vänner. Pojken försöker återföra flickan till livet. Men hennes förflutna är borta. Nutiden gör ont. Och hon har ingen framtid. Om det är skalbaggen som fastnar i bärnstenen. Men hur menar du? Jag kan inte dö. Ändå vet jag att jag är död. Jag är hungrig. Precis hela tiden. Och ändå kan jag inte äta. Mina begär bara förstör. Jag lever av alla andra. Jag är ensam. Jag är vampyr. Jag vet. Jag förstår. Tror du mig? Ja. Du beskriver en akut verklighet. Är min verklighet galen? Ja, det vet jag inte. Jag vet inte vad galenskap är för något. Det enda jag vet är att vi har förmåga att bära det. Men ibland när det blir för mycket, då brister det. När vi förstör så lyder bara vår natur. Är det så du ser det? När vi slukar allt så är det för att det är vår natur. Ja, så kan det vara. Men ändå, vi kan förändra vår natur. Men ibland så kan den förändringen kännas som ett dödligt slag. Är det som att man brinner? Brinner du eller något? Ja. Jag kan hjälpa dig.
Det är ont. All smärta kan lindras. Jag känner mig odödlig, doktorn. Men inte levande. Hon är 16 år. En 16 år gammal barnunge. Jag har ingen laglig rätt att hålla henne inlåst. Jag Hon är skulle för ung. vilja hjälpa henne då. Men för att göra det så behöver jag ta med henne. Elinor, får inte med någon. Jag är från mentalsjukhuset. Det är inget fel på dig. En jävla idiot. Du har ingen laglig rätt att vara här och inget att säga heller. Men det har jag visst. Den här situationen har ingenting att göra. Jag är hennes förmyndare och hon är min. Elinor har rätt att komma med mig, om det är det hon vill. Ella. Den där mannen tror han är Gud i en vit rock. Han livnär sig på sjuka och galna. Mamma. Kalla mig inte. Jag är din syster. Elinor, du kan stanna nu. Du kan inte springa. Du kan vila. Kom in. Frank. Men jag vill inte ha något av dig. Jag vill bara att du ska vara fri. Ja. Du är allt jag har. Elinor, förstår ni mitt bekymmer? Du kan vila. Spring den här vägen. Nej, kom in hit! Det här är inte utgång. Jag vet. Men var är vi någonstans? I kostymförrådet. Då är vi fast. Fort, lås dörren, släpp in dem! Vi är fast, Ella. Varför sprang du inte mot utgången? Jag älskar det här stället. Här kan man vara precis vem man vill. Jag ska komma härifrån på något sätt. Kom med mig till London. Vi protesterar. Ja, Mot vadå? eller om vi inte gör någonting. Om vi inte slutar sluka alltihop. Om vi inte försöker förstå vad det betyder att vara människa. Så kommer vi om 100, kanske 50 år att vara borta. Vi måste protestera även om vi inte har något språk. Och även om vårt enda ord är nej. Det finns så mycket att göra. Försvinn inte in i smärtan. Jag ska göra en berättelse, Frank. En vampyrberättelse. Men det är ju bara en berättelse, det är inte verklighet. Det är du som är verklig.